God morgon. Jag har ingen koll på vad klockan är. Min klocka är pladd. Kan man se vad klockan är på den här? Jag bara kör igång. Det är 7:17. Så, och den är snart fulladdad också. Perfekt. Det var bara 20% på klockan. Har jag någonting här inne som jag ska ha med mig idag? Jag känns som att jag har blivit av med någonting. Det är så mörkt. Alltså, jag vet inte om ni kan uppfatta. Nej, det blir jätteljust. Eller jätteljust, men ljusare än vad det egentligen är. Jag läste igår. Jag tar schampo i håret. Är det här? Jag har inte färgat det. Alla de frisörer jag har gått till har liksom... Det är så tabu. Du får ändå färga ditt hår. Jag får ju ta det på egen risk. Men det är ändå lite riskabelt. Nu måste jag lägga på. 7:44. Jag är halv påklädd. Jag ska packa om i ryggsäcken. Alltså... Det är ingen speciell packning av lag. Men jag måste ha lunchen i ryggsäcken längst ner i botten. Och sen ha grejerna även på helt enkelt. Men det gör ingenting. Bara att det står rakt. Så gröten, just när det är kokt gröt. Den kommer inte att läcka. Men jag vill inte ha den stående upp så här. Jag ska ändå åka buss nu i 10 minuter. Och sen... Lite så. Det kanske jag ska ha med mig ändå. Och sen ska jag packa ner ombyte. Jag har extra strumpor med mig. Jag har extra leggings, tröja och BH. Så att nu blir det lite mer packning på grund av att jag inte har ytterkläder. Ja men gud. Oj. Jag har nyst. Så. Jag glömde faktiskt inte bort vad jag skulle ta. Jag ska ha en sån, mamma. En sån. På grund av när jag bara kommer fram så måste jag ha den på en liten stund. För att jag svettas. Det är inte kul alls. Nu ska jag ta min lunch från kylen. Jag har lagt det i vattenbad. Alltså det är inte bra att göra det direkt. Jag vet inte vad som händer med kylen om jag ska vara riktigt ärlig så, men nej, rekommenderar det inte alls. Inte för många gånger och ofta, det är inte bra. På ett sätt är det rätt skönt att fixa med lunch och så här i, överlag. Och alltså, jag vet inte, jag gjorde ju det jämte till Burlöv också, Arlöv. Men detta är ju någonting annat. Alltså jag kan inte förklara. Ja, ni hör ju själv pratar i gator. Men om jag känner för att vidja lite senare så gör jag det. Jag ska försöka vidja i när jag sitter på kompassen. Det är inte säkert. Det är lite lättare att vidja där än att göra det på ditt och datt. Det är en helt annan sak. Och sen är jag ny också på ditt och datt. Så att jag får ta lite chilla. Men annars ses jag i alla fall hemma. En som har kommenterat att jag är tjock borde gå ner i vikt. Klockan är 2. Jag var hemma för en timme sedan. Jag ska på din dusch. Jag tänkte ta min bok. Men bara för att du har öppnat upp din käft på ett annat sätt så har du förstått min dag. Tack för att du är snäll. Jag vill att du lämnar min kanal. Och rätta dig på någon annan istället som kan ta det. I alla fall, det händer inte mycket. Det ligger kotletter i... kylan, jag ska ha brunsås till det, lite sallad,
Och lite så här, faktiskt. Mycket brunsås bara för att. Som pulversås alltså. Faktiskt. Hade jag tänkt mig. Ja. Som människa. Att vi kan inte. Alltså måste liksom. Ish hjälpa en. Alltså. Jag är så övertrött. Jag är så fruktansvärt övertrött. Från igår. Och jag har varit på. Kompassen idag. Det har varit jättejobbigt att skriva. Överlag. För att hjärnan har inte orkat. Egentligen. Men jag har fått mina två arbetsdagar idag i alla fall. Jag ställer mig i duschen och gråter och tycker synd om mig själv. För jag får liksom jag får inte vara den jag är. Jag måste vara Noxiasval. Det är själva chock. Slå på någon som redan ligger på ett eller annat sätt. I och med att jag är så överkänslig. Och jag kan inte ta det positivt när det gäller min kropp. Jag kan inte. Det går inte. Det blir liksom inriktat jämt till kroppsligt. Jag kan gå ner i vikt själv fast jag äter som jag gör. Det tar längre tid och jag känner liksom, jag vill inte, alltså jag vill inte att det ska liksom bara rasa i vikt. Jag vill liksom gå ner långsamt för att skinnet ska komma i fatt liksom. Jag vill faktiskt det. Så har jag så lätt för att svullna på kvällstid. Jag har ju det. Och vadå infektion? Du skrev någonting om infektion. Jag har inte någon jävla infektion. Det är tarmarna som är tjocka. Det är ju de som är uppsvällda. Sen har jag är ju laktosintolerant också. Och ibland dricker jag vanlig mjölk. Och då svullnar min mage på grund av det. Också. Infektion drar åt helvete. Om jag hade haft infektion i min kropp, då hade jag ju legat i hög feber. Och behövt åka in till sjukhus. Hur många hade inte legat på intensiven, inte på grund av karriärna, på infektion i tarmarna för att vi äter fel, vi som är överviktiga. Alltså det hade ju totalt kraschat ju. Oj, oj, oj. Och sen är det inte nog med det. Det är ju lika många till som är överviktiga. Har de också infektion i tarmarna? Eller infektion överlag? Alltså, vad så jävla håll käften. Lämna mig kallar. Jag vill inte ha dig här. Seriöst, jag vill inte det. Så det är nu kan jag redigera för jag ligger så långt efter. Så jag vet inte vad. Men jag har sagt ifrån i alla fall. Jag har skrivit. Så håll käften. Jag avslutar, vi ses imorgon. Ny uppdatering. Men ännu en fet idiot som går på YouTube. Hej då.